Jaha, här har vi en riktig göteborgare. Göteborg. Humor. Glädje. Och Liselund med karusellerna och de här små hästarna. Galopp, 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 galopp. Och så har vi den där stora breda gatan. Avenyn. Vet du att varje gång jag går ner för Avenyn, förstår du, då känns det som att komma hem, Lasse. Är det kapplöpning, nej, det lalurda. Älskling, älskling. Ja. Du har aldrig varit i Göteborg. Göteborg.